Handen på hjärtat nu. Hur många här i rummet har någon gång suttit på ett möte och hört andra prata och tänkt så här: herregud, det är bara jag som har fattat. Det. 80% av alla problem på våra arbetsplatser beror ofta på bristande kommunikation, vilket kan leda till frustration, irritation och skav, som på sikt kan skapa ett arbetsmiljöproblem. Jag vill visa hur vi tillsammans kan hjälpa och stötta varandra till framgång. Det handlar om våra relationer och vår förmåga att samarbeta med alla. Inte bara de som är och fungerar som jag. Vid samma spelbord kan det sitta en annan person. Man ser det liksom, benen går så här. Nej, men skit i reglerna! Vi har väl spelat Monopol sedan vi var barn. Hur svårt kan det vara liksom? Ja, det är också samma person som utan problem kan slå ut sin partner. Där åkte du så här. Barnen lika så. Det får man lära sig. Och lite glada är de också. Har ni tänkt på det? Arbetsglädje är viktigt, men det betyder olika saker för olika människor och vi behöver ha en respekt och en förståelse för det. Alla motiveras inte av samma saker på samma sätt som vi har olika styrkor. Lyckan, eller ska vi säga det som vi ofta idag kallar psykologisk trygghet, är att vara i en relation eller en grupp där jag blir uppskattad för den jag är och det jag är bra på, istället för att ständigt få höra det jag inte har så lätt för. Det finns en sak som jag älskar mer än allting annat som starkt solgul. Och det är överraskningar. Det är på riktigt det värsta jag vet. Men mest handlar det om att få konkreta verktyg, tips och råd om hur man kan stärka den egna gruppen så att den kan hålla en lång tid framöver. Och det är det att vi kan få människor att må så otroligt bra om vi bara vet vad deras tändvätska är. Alltså, vad är det som får den här personen att verkligen, ni vet, tända till och tycka att nu blev det intressant. Och det är så olika saker. Allt för att gruppen, samarbetet och individen ska hålla på sikt. Men när jag läste hennes bruksanvisning, då sa jag så här: men alltså, shit Jessica, vi har levt ihop i 20 år. Det här har du aldrig sagt. Då hade hon tittat på honom och lett lite och sagt: nej, du har jag aldrig frågat.